Vad är en bosättarkolonialstat? En bosättarkolonialstat är något som ständigt expanderar. Så liksom, vad är giftigt för en kolonialstat? Jo, fred. Fred är någonting giftigt. Vi vill ha fred. Vi vill ha fred och rättvisa, men fred och rättvisa för dem, de är allergiska mot det, för det skulle innebära slutet på deras apartheidstat. Vi vill ha en enstatslösning. Vi vill bara ha fred och rättvisa. Ingen vill kasta judar ut ur havet eller någonting sånt där. Det här är typ, vi kämpar för våran frihet och vårat land och tillbaka. En liten yngre Joe Biden då, som säger det, att Israel är deras bästa investering, säger han. Ja. Det är en investering. If Israel didn't exist, we would have to create another Israel. Joe Biden säger det här. It is the best $3 billion investment we make. Were there not an Israel, the United States of America would have to invent an Israel to protect her interest in the region. The United States would have to go out and invent an Israel. Just där och då, 7 oktober, vad hade de kunnat göra för att förhindra eskalering? Just där och då. Säga Svärpodden med mig, Ali Gorgi. Men nu ska vi fortsätta. Ifrån andra världskriget sa vi innan paus. Mm. Och ifrån att många judar utvisades från Europa eller tyvärr utrotades om de var kvar i vissa delar av Europa under andra världskriget. Mm. Och flydde till Palestina. Så mestadels i Amerika. Amerika, exakt. Så nu går vi i historien från andra världskriget till idag. Som du kan ta sig igenom. Ja, så jag var ju inne på Nakba. Den katastrofen betyder det på arabiska. Mm. Eller skam, eller? Tragedin. Ah, okay. Tragedin slash katastrofen. Mm. Så nu har det som skulle bli den israeliska militären, som utgjordes av de här basically terroristgrupperna, sionistiska terrormiliserna kan man väl säga. För det var väl det de spred. Terror. Etnisk rensning är ju terror. Så nu 800 000 palestinier flydde mot norr, mot österut. Inte så mycket till Egypten, för du har Sina i där också. Ska försöka inte sidospåra. Man vill sidospåra hela tiden. Alltså, egentligen. De vill ju kasta ut Gazaborna till Sina i nu. Och det är ju bara öken och de skulle ju bara dö där. Mm. Men i alla fall. 800 000 palestinier i flyktingläger. Permanenta flyktingläger i Libanon. Permanenta flyktingläger i Jordanien. Permanenta Syrien. Flyktingläger i Syrien. Vissa kunde ta sig till Egypten, men de var inte så jättemånga, för Sina är rätt stort. Vad händer nu? Nu har den israeliska staten etablerats. Basically, och jag tycker inte det här är ett sidospår, men det här är liksom, Nakban är ju också beviset på att vi pratar, du vet, många pratar om Israel och Palestina. Mm. Nej, det är Palestina är ett land, ett historiskt land. Öppna upp era gamla biblar, det kommer stå Palestina där. Det är det hetat i 2000 plus år. Och även mer än det till och med. Och Israel är inget land. Det är en stat som är byggt ovanpå ett land. Yeah. Och hur, precis det jag beskriver nu när vi går igenom historien. De etniskt rensade i princip hela kustremsorna, alltså hela kustremsan, liksom alla de här jättefina kuststäderna, Akka, Haifa, Askalan, Bizan och så vidare. Och palestinierna blev flyktingar. Nu har den i sitt eget hemland, och eller många från 48 flydde ju till exakt, i sitt eget hemland. Förutom vissa tog ju inte sig bara till Libanon och Syrien och Jordanien, utan vissa hamnade ju i Västbanken. Mm. Och det här är någonting min mamma kommer ihåg när hon var liten, att det kom en massa flyktingar, men inte flyktingar från utomlands, utan flyktingar från samma land fast de är från kusten. Ahel Jaffa, Ahel Akka, Ahel Askalan och alla de här kommer in till Västbanken nu som flyktingar, och där upprättas också flyktinglägen. Som, om ni undrar vad flyktingläger är, det är basically, vi snackar ju om housing projects här i
betongbyggnader i väst. Det här är refugee camp housing projects. Så det är liksom permanenta getton det här också. Hur, alltså var det hus, tält eller blandat? Det är alltså, det är liksom ett flyktingläge brukar se ut att det är typ, det är ingen, alltså de är så tätt bebyggda att du kan inte ens, barnen har ingenstans att leka ens. Det är riktig squalor. Det där, nu där vi pratar vi om riktiga getton. Hur som helst, vi tittar på israeliska sidan. Det här är väldigt intressant att inflika också. Typ, om vi måste hoppa lite fram och tillbaka. Ja, så nej, det är lugnt. Men det är fortfarande historia. Ja. Tillbaka till 1800-talet när Theodor Herzl levde. Mm. Nu är det 1948. Vi har, israeliska staten har blivit etablerad på ett annat land. Theodor Herzl var också, jag anser honom var även en white supremacist eftersom han ville bara ha, det här kan ni verifiera också. Theodor Herzl och de tidiga sionisterna, de ville ha en stat för europeiska judar. Mm-hmm. Endast. Yeah. Bara europeiska? Only white Jews allowed. Det var det han ville från början. Yeah. För kom ihåg, de här är ateistiska kolonisatörer, de här sionisterna. De skiter i juden, de. Och matter of fact, de är judarnas fiende också, om jag skulle vilja säga. The real antisemites. Tillbaka, the real antis. Ja, hur som helst. Så de behövde siffror. Och då insåg de, vi behöver dels billig arbetskraft. Och vi klarar oss inte med de här siffrorna vi har nu. Så vi behöver judar från andra länder att komma in också. Så på så sätt fick de in irakiska judar och marokkanska judar och tunisiska judar och jemenitiska judar. Och på olika sätt, jemenitiska judar tog de bara liksom, Jemen var rätt fattigt och de var liksom, kom med oss bara, vi ska flyga till Israel. Tunisiska och marokkanska judar, där blev de mer grundlurade typ liksom. Men och vet du, Marokkos judar och Tunisiens judar hade det väldigt, väldigt bra i Tunisien och Marokko. Mm. Men de blev lovade om ett ännu bättre liv i Israel. Okay? Det finns ett program om hur mycket de här tunisiska, marokkanska och judarna av arabiskt ursprung faktiskt ångrade att de ens kom till Israel också. Mm. För att vad hände när de kom till Israel? Det här är inget sidospår. Det här är bara för att visa, visa hur multifacetterat det här är egentligen. Absolut. Alltså även, Och vi bortser från oss palestinier i tag. Vi kan titta på israelisk samhälle. Du har Ashkenazim, vilket är europeiska judar. Och du har Mizrahim och Sefardim, som är en blandning av både judar från, av arabiskt ursprung och också de vi talade om lite innan vi började filma. Judar som hade flytt från resten av Europa till Spanien och som därefter när katolikerna kickade ut både muslimer och judar, de flydde till marokkanska och tunisiska, du vet, tunisienländerna. Efter spanska inkvisationen. Ja. Så vad händer när de kommer till Israel? Vad tror ni händer när de kommer till Israel? De blev lovade ett bättre liv. Europeiska judar, och här har du basically i princip svartskalliga judar. Bruna judar. De blev diskriminerade. De fick inte tala arabiska öppet, vilket var deras modersmål. De blev helt liksom typ, nej, nu har ni kommit till Israel. Ni ska ta efter oss europeiska judar. Så din nivå av identitet som Israel handlar om hur anti-arabisk du är. Alltså, det är det som gör dig mer till... mer du är rasist mot palestinier / araber / muslimer, desto mer israelisk blir du. Men där på 60- och 70-talet, det var faktiskt så illa att marokkanska judar och jemenitiska judar själva organiserade sig mot en stat som de tyckte diskriminerade dem. Alltså så på den nivån är det. Alltså även bland dem. Även bland dem. I Irak. Det här är dokumenterat. Ni kan verifiera det här. Mossad åkte till Bagdad och utlöste bomber i judiska kvarter och skyllde det på irakerna själva. Så att de kunde skrämma bort irakiska judar till Palestina. För att som sagt, marokkanska judar och irakiska judar, vad var de för någonting? De var marokkaner och irakier. Ingen skillnad. En marokkansk jude var en
Och många irakiska judar... Eller bara skoja, förstår du? Han var likadan. En irakisk jude var shako mako också. Exakt, jag var i Irak 2019. Mm. Det fanns kvarter där judarna liksom levde. Och de flesta sa vi hade det jättebra här. Mm, ja, ja. Och vi flyttade till Israel för vi, som du sa, vi blev lovade ett bättre liv. Återigen, men vissa har kommit tillbaka till dem. Återigen, det är Europa som har historiskt sett varit antisemitiskt. Mm. Det är inte araberna, det är inte muslimerna som har varit antisemitiska. Och jag undrar nu när du nämner arabiska judar, för i våra, i Koranen till exempel och i Bibeln så nämns ju judendomen i de här områdena. Exakt, och det nämns bokens att det levde folk. Judiskt folk i de här områdena, igen, arabiska judar. Det har funnits i tusentals år. Mm. Men hur uppstod de europeiska judarna? Alltså... Där, jag vet, det är en helt annan fråga. Men jag börjar undra så här, hur, när de här, den här befolkningen har nämnts i de heliga böckerna som fanns för tusen år sedan, hur kom den annan sorts judar till? Och varför är de mer liksom alltså varför är de högre ansedda än de här som faktiskt är ursprungsjudarna? Alltså, det är det jag vet inte. Alltså kort, vad jag vet, och folk kan rätta mig i kommentarerna, jag vet att genom men vandring och man är flyttats runt och sånt där, och så vet jag också att alltså det finns ju inte en ren jude, för det sprids ju genom mamman, förstår du? Mm. Så mamman kanske blir tillsammans med en muslim, förstår du? Men barnen blir ju judar, alltså och så. Så har det också kunnat spridas. Exakt. Och då dottern blir, alltså förstår du? Men då är min tanke här att de här vita judarna borde ju anse de här arabjudarna högt, alltså anse dem högre på något sätt, för att de nämns i böckerna, deras egna heliga skrifter. Ja, jag fattar vad du menar. Alltså Moses var inte vit från Ukraina. Det är deras, det är deras profet, förstår du? Moses hade inget slaviskt eller ryskt efternamn. Han hette varken Dabrowski eller Goldstein. Det var inte Moses Goldstein. Så hur kan ni då diskriminera mot de här om ni faktiskt är riktiga judar? Det är det jag försöker komma till här. Men jag tror det har med, i kombination med att under den här tiden, för jag tror inte att judarna, om vi pratar om spanska, vet du, inkvisitionen, oj shit. Men om vi pratar om de här tiderna, jag tror inte att de ansåg sig vara höga än sin, alltså sina medmänniskor som var kristna. Jag tror det är lite senare, första världskrig, där börjar vi se den här mentaliteten. Andra världskrig, obviously, vi börjar se den här mentaliteten. Vet du, Muslim Spain eller Andalus var ett jättefint exempel på samlevnad mellan muslimer, kristna och judar. Det var ett muslimskt land där folk som Maimonides, en av judarnas typ största typ ulama, typ lärda, filosof. Han he thrived there. Det såg du. Och han liksom växte upp i ett muslims land i Andalus. Och judarna var beskyddade där. Till skillnad från, vad hände sen? När det blev liksom, när spanska, du vet, nordspanjorerna, eller katolska kungarna tog över, de blev ju Christ killers, get out of here, ni och muslimerna liksom. Det är det. Yes. So, okay. Men hur de uppstod, alltså, det är en liksom, annan fråga. Det finns olika teorier. Det finns en bok som heter The 13th Tribe of Arthur Koestler, där han pratar om Khazaria. Och det finns belägg för att väldigt många masskonverterade till judendom i det här området som hette Khazaria. Men med det sagt så betyder det inte att alla europeiska judar är kazarer, du vet. Det finns säkert europeiska judar som faktiskt hebreer, actually har lite semitiskt i sig. Det vill jag inte sitta och förneka. Men det, vad är hebreer då? Det finns kazarer. Det finns så många olika. Du vet, nu kommer vi behöva gå tillbaka så jättelångt. Nu är vi sidetrackade. Men om du vill absolut kolla. Du vet, både Bibeln och Koranen pratar om Israels barn, eller Bani Israel. Yes. Vilket var i princip ett egyptiskt folk. Eller ett folk som bodde i Egypten. Som inte stup. Ni vet ju, Moses och Faraon, ingen kunde ju se skillnad på dem. Nej. Moses och Ramses. Då. Så det här är ju Bani Israel som Koranen och Bibeln pratar om. Och de var ju... de var absolut inte ukrainare eller polacker i alla fall. Det är någonting vi kan säga med säkerhet. Det blir väldigt, väldigt... Om vi ska gå tillbaka annan, till judisk identitet. Det är liksom, annat avsnitt. Efter kanske. Bani Israel så hade du liksom... Du vet, Israel har bara funnits... Du vet, landet Israel, eller typ benämningen, kommer från ett 200-årigt rike som hette kungadömet Israel. Där, när Bani Israel verkligen var där.
Du hade Israel kungadömet och du hade Judea kungadömet som låg i krig med varandra. Mm. Och det här var bara under ett par hundra år. Mm. Så det här är det längsta de har... Det är norra Västbanken var basically typ och sen, ett kungadöme av Israel. Sen dess har det hetat Palestina och innan även. Grekerna, allting från grekerna till egyptierna till romarna hade ett samlingsnamn för det området, vilket var typ Palestia. Palestina. Exakt. Romarna till slut. Det har hetat längst är Palestina. Och det var romarna i 2000 som var, år. Ja. Och romarna benämnde det, men det var inte de som kom på det heller. Nej. Utan men det gick från innan. Från Judea till Palestina. Alltså romarna bytte. Men Judea var bara ett område i Palestina. Ja, men romarna kartlagde det och gav det ett namn. Typ bekräftade namnet Palestina. Okay. Palestina Prima, Palestina Syria och så vidare. Ja. Men nu snackar vi 2000 år. Jag tänker att det är lika bra att vi går tillbaka. Men du vet, jag ville ändå svara på din fråga lite där. Så i alla fall, nu är vi ju typ 60-talet, allt det här liksom, de här nya judarna från Mellanöstern och Nordafrika har kommit dit. Väldigt mycket för arbetskraft, de blev diskriminerade, det här är någonting du vet, de vet själva, det här är någonting de inte kan förneka själva. Än idag så kan det vara svårt för en ashkenazi att gifta sig med en mizrahi. Mm. Du vet, någon tysk, fransk, brittisk, judisk familj. Kanske inte vill ge bort sin dotter eller son till en irakisk judisk familj. På det sättet är det. De ska vara glada. Vissa bosättningar också, du vet. De måste, nu också kanske sidospår, men inom vissa bosättningar också så är det så här, de får bara gifta sig med varandra. Alltså, så, men det är liksom, det är typ, men du vet, med det sagt också, folk har ju sex. Många är ju typ lite blandade idag, men det fanns en stor diskriminering mot arabiska judar från arabisk påbrå. Hur som helst, under tiden palestinier är ju utkastade, och vad gör vi då liksom för att få tillbaka sitt land? Så var det många som organiserade sig i någonting som kallades fedaiyin. Jag vet inte vad den ordagranna betydelsen av det är. Fedai är typ uppoffrare, eller? Att man uppoffrar. Den bokstavliga betydelsen av det har jag glömt bort just nu. Men det är basically liksom, du vet, gerillor. Okay. Gerilla. Mm. Frihetsgerillor som vill ha tillbaka sitt land. Mm. Och du vet, mot en jättestor armé, och vi hade liksom bundukies. Alltså, du vet, gevär, liksom. Så 1966 så grundades PLO med Yasser Arafat i... som ledare. Och redan då är det, jag tycker det här är jätteviktigt att säga också. Redan då 1967. Kolla vad de vill. Och kolla vad vi har velat sen 1967. Typ, lyssna. Nu har ni kommit, ni har dödat oss, ni har gjort allt det här, men vi vill bara ha en enstatslösning där det är ett Palestina och alla som är där kan få vara där. Mm. Det enda vi kräver är att alla har samma rättigheter. Mm. Vare sig de är judar, muslimer, araber, palestinier, kristna, whatever. Vi har samma rättigheter. Precis som det var innan ni tog över det här landet. Wow. Förstår du? Så redan PLOs charter från 1967. Du vet, den här sionistpropagandan om att typ palestinier vill utplåna Israel, lalalalalala, Hamas vill utplåna Israel, allt det där. Redan från 1967 så har vi, alltså förstår du hur länge sedan tillbaka? Mm. Alltså 55 plus år tillbaka så har palestinier sagt, you know what? Ni kom, ni mördade oss, men vi är ändå villiga att leva med er i en enstatslösning. Mm. Och vad vill sionisterna? Nej, ni ska bort. Wow. Varför? För att återigen, en poäng. Jag tycker inte jag sidospårar här, utan jag bara, I'm making points. Nej, men det är bara som har med historien att göra. Prata på, jag avbryter ifall du sidospårar för mycket. Okay. Oroa dig inte. Ja, så vad heter det? Du vet, sionism är ju en kolonialistisk ideologi. Och vad är en bosättarkolonialstat? En bosättarkolonialstat är någonting som ständigt expanderar. Mm. Så liksom... Vad är giftigt för en kolonialstat? Jo, fred. Mm. Fred är någonting giftigt. Vi vill ha fred. Vi vill ha fred och rättvisa. Men fred och rättvisa för dem, de är allergiska mot det. För det skulle innebära slutet på deras apartheidstat.
Det är det. Men det är så det funkar allmänt. Hur har du kontroll? Du separerar folk och du kontrollerar. Alltså. Så det är förlust för dem att enas och att leva tillsammans. Där är nederlag för dem. Jag tror det finns säkert israeler alltså, som men typ skulle vara liksom typ så. Men sionisterna kommer aldrig gå med på någonting, någon fredlig lösning. För det skulle innebära slutet på sionismen. Det är det. Det är så enkelt alltså. Så i alla fall PLO bildas och precis som idag, du vet, de terrororganisationerna, de har börjat med det här väl länge sedan. All Palestinians are terrorists. Pronounce it right, motherfuckers. I alla fall. Låter helt tysk. De låter, du vet, they kind of sound like Gestapo Nazis. The Gestapo Nazi accent and the Israeli accent is very, very similar. Oddly enough, huh? I alla fall. Anyway, så PLO bildas. Som jag sa, PLO-charten var liksom, vi vill ha en enstatslösning. Vi vill bara ha fred och rättvisa. Ingen vill kasta judar ut ur havet eller någonting sånt där. Det här är typ, vi kämpar för vår frihet och vårt land och tillbaka. Och 800 000 palestinier som morphed in till 5 miljoner flyktingar idag. Som är i samma situation sen de har varit sen 1948 och 67. Ja just det. Och sen 67 då kom ju ockupationen av Västbanken och Gaza. Där de även tog en del av Egypten också, Sinai. Var det sexdagarskriget? Sexdagarskriget, ja. Som de säger var oprovocerad. Men det var det är till och med Israeli officials och American officials har redan sagt sanningen om att de liksom, de ville bara expandera. De tog över Västbanken och Gaza. Och de krossade ju det egyptiska flygvapnet innan de ens hann flyga, du vet, innan de ens hann flyga liksom. Med underrättelsetjänst och sådana här saker. Nu kommer ockupationen till Västbanken och till Gaza. Och vad är en ockupation? Låt oss prata om ockupation lite. En ockupation väldigt, väldigt likt vissa aspekter av slaveri. För du vet, slaveriet, återigen i USA och Brasilien och de här ställena, innebar att varenda aspekt av ditt liv är under kontroll av någon annan. Så i Västbanken och i Gaza, de fick, du vet, ockupation hindrar dig, det tar bort din rörelsefrihet. Lite som, du vet, jag tar mycket, du vet, exempel därifrån. Du vet, American type slavery, för det var en otroligt brutal och systematic type of slavery som inte liknade någon annan, något annat slaverisystem i resten av världen. Det är lite samma här, du får ingen rörelsefrihet. Du får inte, jag har kusiner som inte har sett Jerusalem. Wow. Och vi bor 10 kilometer därifrån. Om du vill åka från West Bank till Gaza, hur funkar det? Det går inte. Nej. Jag har aldrig varit där. Som du har släkt i West Bank sen back in days, det är just kört. Nej. Jag och min mamma, vi åkte till Gaza, då fick vi ta via Egypten. Och bara det kan jag säga var värsta processen. Alltså det var en så Gaza, process. Egypten, West Bank. Nej. West Bank, det är ju, alltså Gaza i fängelse, man kommer knappt in eller ut. Exakt, du kan komma in via Israel, men den är väl typ svårare, eller jag vet inte om ens möjlig. Det är en öppen anstalt, bro. Det är en helt öppen anstalt. Det är for real, alltså. Det här är inte bara saker man säger. Folk kommer inte in och ut. Och sen åkte jag faktiskt, jag åkte också till, det var det jag ville säga, jag var 2 veckor med min pappa i Västbanken. Och det är hemskt. Jag vill ju se, för att jag vill se med egna ögon. Jag vet om allt det här, jag har sett allting. Men jag vill se och kunna bekräfta och säga att jag har sett allt det här med egna ögon. Plus det är mitt hemland. Med att jag har ett svenskt pass, jag kan åka med stämpel och så. Med begränsningar och så, men jag kan ändå åka. Under de här 2 veckorna som jag var där, jag såg mer av Palestina, av landet, än vad folk som har bott där hela sitt liv har sett. Bara den känslan de säger, och de är glada, du vet, med glädje i ögonen. Du borde åka hit, du borde åka dit, liksom. Vi är jätteglada att du har sett det här och det här. Oh, och de bara, hela mitt liv, förstår du? Jag ska prata med en äldre man som säger att han har inte sett någonting. Tänk att vara så instängd i sin lilla kommun hela sitt liv. Förstår du vad jag menar? Tänk i Sverige nu. Vi invandrare kommer och vi begränsar etniska svenskar från att röra sig fritt i Sverige.
Sverige. Ja, ja men det är det jag menar. Vad skulle de själva göra? Otänkbart för svenskar. Ja, det där scenariet. Det här, snälla, kolla bara vad corona gjorde med folk. De tappade det. Du vet, de var såhär, vadå, jag ska vara hemma. Du tänk vet, dig. Och det var för folk safety. Tänk dig människor som såhär, från min bakgrund, Mellanöstern, kommer hit och styr vart de får röra sig, hur de får röra sig. För att ett annat land har med sagt militär att det är okay. Typ såhär uppbackad av typ Kina och Ryssland eller någonting. Som Israel uppbackad av USA. Och det är Foxtrot-nätverket som bestämmer vad. De bestämmer vart du får röra dig och inte. Grabbar, springpojkarna och grabbar, portsprängarna, de bestämmer. Alltså det är typ samma sak. Alltså det är militant rörelse. Ja, vi skrattar, men alltså. Det är typ exakt vad det är. All right, right. Så, men okej, okay, så Egypten, sexdagarskriget, bam, där är vi. Ockupationen, ockupationen okay, yes. Av Västbanken. Yes, yes, yes. Och vad ockupation innebär. Mm. Varenda aspekt av ditt liv är kontrollerat. Mm. Du får inte, låt oss säga du bor i Ramallah, du har gift dig med någon i Jenin. Ja. Du får inte ens åka dit och hälsa på din fru. Bra. Checkpoints överallt. Checkpoints kommer lite senare för sig. Kolla, låt mig bara snacka om hur ofta vi har använt fredliga medel också. Mm. Så förtrycket fortsätter. Nu växer också mina kusiner upp, mina äldre kusiner upp i den här ockupationen. Folk som protesterar där. Libanon också, det var någonting i Syrien och Libanon också. Flyktinglägren. Nej, Israel hade också, de hade Shatila, eller tänker på. Ja, mycket möjligt. De 82. Hade någonting med Syrien eller Jordanien eller något sånt där. De kämpade om någon bit av Golanhöjderna i Syrien. Och en bit av södra Libanon tills libanesiska motståndet. Du vet, kastade ut dem där 2006 kanske någonting sånt. Ja. Mm. I alla fall. Så dina kusiner, du berättade om dina kusiner som växte upp. Ja, nu är Västbanken ockuperad. Mm. Mm. Och Västbanken, ni kommer få höra, kommer bara bli värre och värre och värre. Men kolla, på 80-talet, det finns jättemycket att ta. Ja. Men låt oss, vi får fast forward lite. 1987, kom ihåg nu. Västbanken är ockuperad. Gaza är ockuperad. Folk kan inte röra sig fritt. Det är utegångsförbud på nätterna. Om du försöker ta dig ut, du har israeliska jeepar överallt, de skjuter dig. Jättemånga massakrer. Förnedring. Du vet, Ariel Sharon till exempel. Vi får inte glömma Kibyana. Ariel Sharon, det fanns, du vet, tänk dig en by som har en gata med hus här. Han kommer in med tanks och bara bombade hela Kibya. Eller Kafir Kasim. Där de säger att männen är borta och jobbar. Många män är borta och jobbar. Och jag har för mig vissa kvinnor också. Alltså, folk är borta och jobbar. Mm. Och sen de säger det är utegångsförbud. Och om vi ser någon som trotsar utegångsförbudet så kommer vi skjuta ner alla. Mm. Och det här säger de när folk som är ute och jobbar, de är redan ute och jobbar. Så, inte tidigare. Så när de kom tillbaka de gjorde en till massaker. Alltså, de lyssnade inte, vi gav dem en varning. Vi känner igen det här, ger dem en varning. De här massakrerna har skett, de skedde inte den här veckan. De har skett konstant varje årtionde sedan Israel grundades. Okay? Det här är det vi försöker säga. Liksom, det här började inte i lördags. Hur som helst, de är komma till 87. Du vet, alla de här massakrerna, hela det här förtrycket, ockupationen som hindrar dig från att gå ut på nätterna. Folk kommer, du vet, israeliska militären kommer och hämtar dig mitt i natten och slänger in dig i fängelse. Mm. Bara för att du är palestinier. Eller bara för att du var ute och demonstrerade eller någonting. Så, 1987. En bil med flera palestinier i är på väg hemåt. Det här skedde i Gaza. De var från Jabalia. Jabalia Mokhayam. Jabalia Refugee Camp. En israelisk militärjip. De rammar bilen så att de dör liksom. De dör, de här palestinierna, vanliga arbetare. Det blir protester i Jabalia. En 16-åring blir skjuten. Här börjar intifadan. Upproret. Och det här upproret, det var totalt civilt uppror, civil olydnad. Vi kastade sten. Det fanns inga vapen, det fanns inga kulor. Det var bara organiserat, alla var med. Kvinnor och män och barn, alla var organiserade i det här civila olydnadsupproret som skedde, intifadan. Från 87 till 93. Och otroligt, jag kommer ihåg när jag satt med min tjejkusin Najwa och hon visade, hon hade en bok
Först visade hon sin high school, sin high school liksom, sin gymnasie så här katalog, ja, ja. Och bara pekade typ han är död och han är död, ja. Och han är död och han är död. Och så fick jag se liksom en bok med bara de här, bara en massa ungdomar och barn och äldre och kvinnor och tjejer och flickor och pojkar och allting bara dödade av israelisk militär av live ammunition, mm. Och också av gummikulor, ja. Som de sålde till Sydafrika, by the way, för att skjuta på svarta innan Mandela blev utsläppt ur fängelset också. Mm. Så sydafrikaner blev också påverkade av israeliska... Mm. Vet ni vad gummikulor är? Mm. Gummikulor är stål. Yeah. De är gjorda av metall och de har ett tunt gummilager över det. Så vad händer om jag skjuter dig med deras israeliska rubber bullets? Du bryter benen, du blir invalid. Får du den i pannan, död. Förstår du? Det är därför det är mycket, det finns, du vet, folk från den eran, många invalider. Men det var i alla fall fredfullt. Vi kommer fram till Osloavtalen 93. Här ser det nästan ut som att det finns lite hopp. Mm. Mandela, Arafat och Rabin, som blev mördad, by the way, sen av en extremist bosättare. Ja. Förstår du? Mm. Som, du vet, det är väldigt lätt att se vilka som är extremisterna. Men i alla fall, så de gör det här fredsavtalet. Och det finns lite hopp. Jag kommer ihåg, jag var typ 11-12 någonting. Men jag kommer ihåg kanske vi ska det. Säga vem Rabin var. Ja, Yitzhak Rabin var en av Israels premiärministrar som blev mördad av en judisk extremistisk bosättare senare, 90-95 blev han mördad. Men vad var det här Osloavtalet? Han blev mördad efter fredsavtalet. Ja, han blev mördad på grund av att han hade signat på det här fredsavtalet som var en scam. För att vad hände under Oslo? Vad gick det ut på? Mm. Att dela upp Västbanken i A, B, C. Alltså, och fylla det med checkpoints. Mm. Jag tror det finns, jag är osäker på siffrorna, men det är 300 plus checkpoints i Västbanken. Och de här checkpointsen, de måste du gå igenom, alltså till exempel i Ramallah, Kalandia är den största checkpointen där. Det känns som att du är inne, det är där du märker att du är i ett fängelse. Yeah. För det är som en stor fängelsemur. Palestinier som inte har, för jag och Rana, vi är lite privilegierade med våra svenska pass. Ja. Inte att de inte trakasserar oss också, det gör de också, men de måste släppa förbi oss. Ja. Men de som inte har utländska pass, de får gå igenom så här kycklingburar typ. Så ihoppackade med så här smalt med liksom stängsel och sen om hur länge man får stå där eller hur länge, det är inte så, du vet, som att du står i kö och snart är det din tur, utan du vet inte hur länge liksom. Det har hänt att folk behöver akut sjukvård, de har fått dö där. De har fått, det har hänt att gravida gränsen. Kvinnor behöver labor. Förstår du? Och de har fått liksom föda där på plats och såna här grejer. Förstår du? Så det här var vad Osloavtalet gick ut på. A, B, C. Och Vi ger er lite kontroll, de här PA, Palestinian Authority, men vi kommer ändå kontrollera Västbanken och vi kommer vara i Västbanken. Men varför skrev palestinska sidan på det här? Well, jag menar, det är ju lite på Fatah och PLO just då, på Arafat. Jag tror Arafat fick bara bad advice. Jag vill inte säga mer än det, alltså. Mm. Man fick otroligt mycket då. Man vet inte, och de tänkte vi börjar här och sen vi får... De antog att fan, de kanske vill ha fred, de här Israel. De tänkte det så här i alla fall, vi börjar någonstans. Ja, exakt. Ett första steg, närmande kanske. Okay. Men det visade ju sig bara vara en scam. Förvärring, Folk fortsätter dö, folk fortsätter. Ni får inte glömma också, Israel är inte bara en military complex stat, det är också en prison industrial country också. Vi får inte glömma bort alla tiotusentals palestinier som sitter inne. Och många av dem är barn, de fängslar barn. Jag själv laddade upp en video för inte så länge sedan. Det var en treåring liksom. Två liksom med gevär med allting.
du vet, Israel, alltså vad är det för någonting? Fängslar de en 3-åring? Ja, alltså, eller de tar fast dem och vissa fängslar dem och vissa, oh, du vet, 12-åringar som sitter i. Förstår du, vad ska det bli av det här barnet när han växer upp? Alltså vad ska det bli av människor när de ser det? Och vi har inte ens nämnt The Walls, alltså det som folk skrattade åt, att Trump ville bygga en mur mellan Mexiko. Förstår du? Då var vi så här, han är dum i huvudet. Kom och kolla en mur, åk till Palestina, där han är. Det är det kronologiskt jag vill komma fram till. Innan du fortsätter, för nu är vi i 90-talet. Ja, yes. Exakt. Har vi pratat om Yom Kippur? För det är ändå relevant. Kriget, Yom Kippur-kriget. Ja, du menar 73? Ja, 73. Ändå stor så anledning. Det var så Egypten fick tillbaka Sinai. Behöver vi gå så? Ja, jag vet inte om det är. Men det var för, jag tror det många kommer Egypten, kanske. Det var Egyptens krig mot Israel för att få tillbaka Sinai. Vilket resulterade i att Sadat basically sålde ut palestinierna genom att gå med på att om vi ger er tillbaka Sinai, då Egypten får aldrig lägga sig i. Vi utrotar palestinierna, ni får aldrig lägga er i. Jag tror det där är viktigt. That's the deal. Det där är viktigt. Sinai för att ni skiter i palestinska folket och Sadat accepterar det. Det är viktigt för att så folk fattar varför Egypten idag är så liksom så mellanmjölk liksom, att ja, regeringen ja, men inte folket. Folket kokar. Alltså egyptierna, massa shabel, massa kokar. Jag menar El-Sisi. De är ju liksom, det är våra bröder, det är marionetter. Vi är, vet egyptier, det är liksom vi våra länder. Nej, inte folket. Jag menar El-Sisi, det är vårat folk det där. Men jag tror det är ändå viktigt så att folk förstår, för de fattar inte varför det som är. Det är inte, jag vill inte att folk ska missa förstå att typ så shit, de arabiska folket skiter i arabiska folket i brinner från Marokko till Egypten till Irak till Yemen, alltså de är med. Jag tror inte bara araber, muslimer. Och inte bara muslimer, jag tror bara folk som är renhjärtade. Sydamerikaner brinner, det är varken muslimer eller araber. De har levt under förtryck under kolonialism, Venezuela, Colombia och så vidare. Tänk såhär, när jag ser Egypten, tänk geopolitik, tänk inte såhär alltså folket, tänk alltså geopolitik, så det blir så att alla förstår varandra när jag säger regeringarna är ju som det, och där började det lite liksom den här sellout grejen. 90-talet tillbaka. Tillbaka. Men det, om Yom Kippur, that's what happened i alla fall. Förtrycket fortsätter tills det just det, och sen innan, jag vill bara säga också, innan några typ självmordsbombningar ens började, så får vi inte glömma bort när Baruch Goldstein, en judisk bosättare, amerikan såklart, American Jewish bosättare, som var med i ett parti som är klassat som ett hatparti av USA själva. Kach heter de. Kach! Kan du säga det? De är extrema, du vet, de har uttalat sig som palestinians are cockroaches and deserve to be killed och såna här grejer. Han går in i Hebron, han går in i Ibrahimi moskén. Där vår profet Ibrahim alaihissalam är begraven. Och faktiskt där historiskt sett, innan den här europeiska, rasistiska, sionistiska apartheidstaten Israel grundades, där faktiskt judar och muslimer de bad tillsammans där. Vad gör Baruch Goldstein? Jag vet inte ens vad det var för han hade något supervapen, alltså, alltså typ laddad med många, alltså otroligt många kulor. Och han går in i moskén där de ber. Och han gjorde precis som den här Christchurch-grejen som hände för några år sedan. Och han slaktade ungefär 50 bedjande palestinier. Och vad gör bosättarna? Firar. De byggde en staty av Baruch Goldstein som finns kvar idag i Hebron. De hedrar terrorister. Det är därför jag säger till er, bosättare är inte civila. Bosättare är beväpnade rasistiskt extremistiska terrorister. Men konsekvenserna, vi har terrorister i Västbanken. Ja, de firas. Om någon åker fast för det de gör, då, du vet, israelerna själva går ut och protesterar för att de tycker det här är fel. Att någon ska fängslas för att de har typ döda. De har ju bränt upp, du vet, folks hem. Det var ju, jag vet inte om folk får se såna här saker, men det var ju, nu kommer jag inte ihåg exakt vart det var, men de brände ju upp något hem där bara en pojke överlevde med brännskador själv, som Cristiano Ronaldo själv gick och besökte. Kommer du ihåg den här lilla pojken? Tung Ronaldo. Ja, faktiskt. Ronaldo, Irmão. Irmandage Ronaldo. Irmão. Meu irmão. Meu irmão Ronaldo. Nej, men alltså förstå sådana saker. Och då tycker de att det är fel att sådana här fängslas. Så att det är väldigt sällan
som de också, alltså de här bosättarna, att det blir några konsekvenser för det. Nej. De gör. Så de går ut och kör sin grej. Till och med de bestämmer typ över militären ibland också. Till och med militären vågar inte ens gå emot dem för att de är så extrema. De bor i militära fortified settlements som är olagliga enligt internationell lag. Och de, ja, men det är det jag sa till dig. Det här kommer bara bli värre och värre och värre ju mer jag berättar. Och de är ju bosättare, illegala bosättare by the way, illegal bosättare är i fortified military settlements. Där de är beskyddade av soldater. Och det här kan du se i Hebron varje dag, i Al-Khalil varje dag. Du ser jag var där, jag ville se det själv också. Du ser bosättare, de går runt och de tar över folks hus. Det är så många aspekter av det här. Det är inte bara det, du vet att de har byggt, de har tagit alla hus på toppen där i så att de, det är så här tvåvåningshus som du tänker dig. Så bor palestinierna nere och de här bosättarna har tagit husen där uppe och man har blivit tvungen att lägga nät för att de kastar skit på dem där nere. Det är med flit de har tagit husen där uppe för de har koll på dem, de kastar skit på dem varje dag. Och jag såg själv det här nätet som man har liksom lagt överallt för att skydda sig, men det går inte att skydda sig. Och när jag säger skit, det är inte så att jag kastar lite papper och grejer, alltså då menar jag typ avföring, whatever, alltså de kastar varje dag, förstör butikerna ju där nere. Min tjej kusin bor i Jatta som är nära, som är Khalil-området, Hebron-området. Hon berättade för mig att de här bosättarna en gång, vet du vad de sköt emot? De tog fram sina Uzi, gissa vad de sköt på? Dagis. Ja. Det finns filmer när de skjuter filmar själva och prickar, du vet, någon unge och så hör man, han bara, jag fick han typ sådär. Alltså, förstår, de allt det här går att se. De ligger där själva. Inte, vi sitter inte och ljuger som sionister gör. Vi kan bevisa allt vi säger. Babies, allt. Hamas raped women and blah. Vi sitter, allting jag och Rana sitter här och säger, kan ni verifiera själva? The evidence antingen är all over internet. Antingen genom folk vi känner eller det är liksom... Folk vi känner, klipp. Det här... Israeler själva, ja, alltså, såhär, modiga israeler som typ Ilan Pappe och Amira Hass och alla de här, alltså modiga historiker. Rättvisa. Som Ilan Pappe. Amira Hass är en israelisk journalist som har lämnat Israel och bor i Ramallah. För att hon säger, jag vill inte ha med den här mördarstaten att göra. Du vet, det finns många pro alltså, det här måste inte sändas och det här måste inte sändas på TV4 eller SVT eller Aftonbladet för att det ska vara verklighet, utan det här är verklighet på riktigt. Men många förväntar sig att det ska komma i svensk media och då är det på riktigt liksom. Det är bara, alltså, snälla, man kan hitta vad som helst på YouTube idag, men folk vill inte ta reda på sanningen. Och det här är det jag tänkte säga, det du berättar nu, jag tror det sjuka nog är att vissa blir så här med rätt åt dem. Alltså förstår du hatet vissa människor lever med där de säger men de förtjänar, de är muslimer, för att man har byggt upp allt det här som vi har sagt innan liksom. Så det här finns, savages, det här existerar hos människor och det här är ondska. Om du nu lyssnar och känner någonstans inom dig att någon förtjänar skönt, rätt åt de jävlarna. Du är en ond människa. Så låt mig hoppa bort från historien och jag känner jag måste gå in på det. Jag måste gå in på det. Just det du pratar om nu. Det västerländska psyket är indoktrinerat av jättemånga filmer, Hollywoodfilmer, som exempelvis True Lies, där Arnold Schwarzenegger dödar typ 200 plus araber i en film, som gör att arabiska liv, du vet, likställs med terrorister, och också att vi är disposable, vi är, vad var det du sa? Förbrukningsbara. Förbrukningsbara. Okay? Det är normalt att se araber bli dödade av den vita hjälten från USA. Okay? Det här är någonting som ligger inpräntat. Och sen har vi ju också, du vet, 11 september och hela den här, du vet, kriget mot basically ingenting. Mot kriget mot terror som bara var ett täckord för kriget mot muslimer, trots att 2 miljarder muslimer inte hade jack shit att göra med 9/11. Ja, men som sniper och alla, det finns och såna, så vidare. Man ursäktar allting genom att bara visa upp araberna som de dåliga och sen hylla, som du säger, the white hero. Ja. Precis. Ja. Och du vet, jag vill rekommendera en dokumentär, den har några år på nacken, men den heter Real Bad Arabs. Mm-hmm. Om ni Real med 2 E. Om ni youtubarna, Real Bad Arabs. En jättebra dokumentär om hur Hollywood har vilified, alltså har gjort liksom
som har smutskastat araber sen väldigt länge tillbaka. Många har åkt på den, svarta, mexikaner, japaner och ryssar, men ingen, du vet, men araber har varit de som har varit fokus på liksom smutskasta och dehumanisera. Och jag vill ta ett annat exempel i en film som heter Rules of Engagement. Med, trots att jag gillar Samuel Jackson, det är väldigt skamligt att han var med i den här filmen, för den är otroligt rasistisk. Den handlar om, precis som jag berättade, jag sammanfattar den snabbt, det handlar om ett riktigt land, Yemen, där en amerikansk trupp, de slaktar en massa civila. Och man tror att filmen ska gå i typ rätt riktning, men sen i slutet visar det sig att alla de här civila hade vapen. Och det var därför de här amerikanska trupperna var tvungna att döda dem. Skydda sig själva. Och det äckligaste i filmen, det är att den här lilla flickan, som den här lilla jemenitiska flickan utan ben i början som man tycker synd om, nej, tycker inte synd om henne. För att i filmen, hon tar också fram en big ass gun och typ riktar den mot amerikanerna. Alltså det är helt sjukt. Bam! Och det är liksom, hur kan du... För att säga döda barnen, för de är också onda. Alla barnen. Vad är det för äckligt folk i Hollywood som dehumaniserar en liten arabisk flicka? Men vi vet vilka som styr Hollywood. Sionister, ja. Man ska inte, du vet, återigen. Det är skillnad på judar och sionister. Go ahead. Nej, jag vill säga, när du sa indoktrinering, jag fick en jag kom på en grej som jag fick lära mig häromdagen. Och jag känner ändå, jag måste ställa såna frågor, för jag vill ändå att, för folk har argument för att men Israel, det är bra och sådär. Och då kommer de ställa sådana frågor som till exempel men varför lämnade till exempel, vet ni vem Mossab Hassan Youssef är? Han är, nu läser jag härifrån, han var son till en av ledarna för Hamas. Han lämnade det här och taggade till Israel. Och nu han är med i såhär media, och han gjorde en bok som heter The Green Prince, där han snackar om sin upplevelse om hur hemska Hamas är och sådär. Och han var med i Hamas, och han var en av sönerna för en av ledarna. Han pratar om sin upplevelse där. Hur kommer det sig, alltså varför tror ni en sån här människor kommer fram och säger det var hemskt, lalala, alltså, såna, det också finns såna människor som var i Palestina. Jag vill inte slå ihop Palestina och Hamas, men ändå som var i Gaza och hela den här biten, och sen bytte lag helt plötsligt och liksom nu pratar emot det de står för, till exempel. Hur kommer det sig att såna människor också liksom finns? Han tjänar väl på det? Det finns ju en mix egentligen. Money talks. Låt mig bara men säga, du vet som sagt, du vet, proportionen alltså av judar som är på våran sida och tvärtom. Du vet, han är typ en minoritet av minoriteter. En droppe i havet. Verkligen en droppe i havet. Varför? Det är svårt att svara på. Han kanske blev lockad av pengar, vilket han säkert fick. Men ibland, du vet, de hotar ju, alltså de kan ju hota dina, de vet allt, alltså snälla, de har den mest liksom intelligenta utrustningen, de vet allt, de vet vart du bor, de vet vad din katt äter, de vet allt. Alltså, ibland hotar de folk att samarbeta med Israel, men vad gäller han, du vet, man vet aldrig, han kanske, man vet aldrig vad hans mindset är. Om du går ut och demonstrerar för Palestina, du är ute och demonstrerar mot terrorism. Exakt. Mot terror. Du är ute och demonstrerar för frihet. Om du är ute och demonstrerar för Palestina, det betyder att du är emot folkmord. Du är emot massmördandet och förintelsen av barn. Exempel från slaveriet, de här svarta som också var slavar, men som också förtryckte andra slavar för att tjäna på det själva. Ja, men det är sant. Nej, alltså det är svårt att svara på varför en sån person skulle göra det. Men det är typ, man märker ju, typ, man highlightar ju en sån undantag. En sån mot stora organisationer. Det finns liksom organisationer med judar. Han är med, alltså han är med, vet du, Fox också. Ja, men det är klart. Det är deras mouthpiece. Det är deras, de älskar ju sånt här. Det är samma sätt som vissa invandrare i Sverige som snackar skit om invandrare. De hyllas och lyfts upp. Titta här. Titta den här iranien. Han hatar muslimer. Fattar du? Ja, exakt. Det är en enstaka.
försöka. Och de är ju muslimer i Iran. Men berätta hur hemskt det är egentligen att vara muslim. Jag menar ingenting med det. Jag tror det är viktigt att lyfta. Absolut, för någon kommer fråga. För det är sådana frågor har i sitt huvud. De som är pro Israel, det är sådana frågor som folk har i sitt huvud. Okej, men hur kommer det sig att den här killen, han var ju med det hemska som Palestina har, nu ser de, ser inte, men jag gör kåt om kåt. Han har blivit jag god säger bara, hitta fler sådana där. Kommer han har blivit hitta god många. Nu. Kommer inte hitta många. Kommer det sig att man vet, kommer man hitta vet någon enstaka, det är som han är. Jag vill inte ens ge folk en namn, men en Nas Daily, det är väl också en ring. Lägg det här med Palestina åt sidan. Jag hörde honom i en annan liksom, podd och så. Det här är bara en person som gillar att provocera. Han var alltså jag var tvungen att stänga av för att han var jobbig som person. Det hade inte ens med Palestina att göra. Hur han är som person, och det är det här jag menar. Ibland måste man kanske gräva lite djupare än det han faktiskt är. Men det är synd om Israelen också. Jag är egentligen palestinier. Om vi gräver djupare, jag tror det är något allvarligt fel på dig. Hans partner är ju en israel. Så alltså bara för att man är palestinier betyder inte att man inte kan bli hjärntvättad heller. Det är det. Men det är så här enstaka som vi säger. Och hos judarna, det finns organisationer. Otroligt få fall. Sen kom ihåg också islamofobi och anti-palestinianism är en industri. Hur många typ vanliga lallare skriver inte böcker om hur dåligt islam är och tjänar pengar på det. Hur många random dudes i Sverige har blivit kända för att de hatar på muslimer? Exakt. Vi har haft dem här i podden. Och kolla han Momika Salwan, han ska ju bränna palestinska flaggan tillsammans med Koranen. Men vet du, det där är också vet du varför han vill göra det? Jag lovar dig, det här är också, han vill skapa kaos och de vill att vi också ska gå på det som att inte vi har större problem. Vem fan bryr sig om honom? Vi ska inte ge honom sina människa luft. Men då kan de visa, om någon går på det här, någon inte kan, någon vill bara ta ut sin frustration på någonting, då kommer de säga, kolla palestinerna, de kan inte bete sig. De är djur, exakt. Hur mycket ska de provocera? Skit i honom, låt han stå och bränna i sitt hörn om han vill. Låt han bränna upp sig själv också. Låt oss vara, låt oss. Nej, jag vet inte, alltså det är... Jag går gärna vidare så att vi kommer till idag. Vi kommer till idag. Okej, så Osloavtalet var en scam. Andra intifadan bryter ut. Och som vanligt, för att vet, det är liksom det är någon provokation, något dödande. I det här fallet Ariel Sharon kommer in i en av islams heligaste platser, i Al-Aqsa moskén bredvid Dome of the Rock och Al-Aqsa, och han går in dit med 100 militärer, 100 israeliska poliser, och spottar på marken och säger det här är vårat snart. Det blir protester, folk där i Gamla stan i Jerusalem blir skjutna. Nu är andra intifadan igång igen. Och den här gången är den lite mer aggressiv än vad den var under första intifadan, men vi är fortfarande outnumbered. Och nu dör det så här record numbers igen av palestinier. Andra intifadan bryter ut i alla fall. 2004, trots att de gjorde Osloavtalet med honom, nu vill de bara döda honom. Så de försöker bomba sönder Arafat där han är. Till slut dör han i Frankrike. Vissa säger att det var någon sorts... Men hade Rabin blivit mördad? Ja, han hade redan blivit mördad sen. När blev han mördad? 95. 2 år efter Osloavtalet. Och efter det så ville man mörda Arafat då? Ja. Så alltså, de två som skrev det här fredsavtalet, först man mördade den israeliska parten i det avtalet, och sen man gick ut efter Arafat som var den Arafat andra. Arafat har många olika anledningar. Han har ju varit ansiktet på palestinsk befrielserörelse. Det är det. Och du vet, det här med också det här med terrorism, du vet, och terroristklassade, stämplade organisationer. Mandela var stämplad terrorist av USA. Jättelänge också. Ja. Långt efter att han blev president. Fram till typ 2008. ANC, the African National Congress, det vill säga den sydafrikanska motståndsrörelsen mot apartheid, de var klassade som terrorister. Och de gjorde ju sina military operations. Palme också, som var en god röst i det hela, han stod ju på Mandelas sida. Och Mandela och Arafat var typ alltså varandras bästa vänner. Alltså Mandela hade ingen bättre vän än Arafat. Alltså den bästa vännen till den palestinska ledaren var en sydafrikan, och den bästa vännen till den sydafrikanska presidenten var en palestinsk arab. Båda som har varit under apartheid fortfarande under apartheid. Och han menade det han sa: our freedom is incomplete until we have the freedom of the Palestinians. Det är liksom
Det är det jag också, du vet, har lagt tyngdpunkten väldigt ofta på, att det här handlar om kolonialism. Mm. Varför är Israel så brutala? Jo, för att de följer bara vad alla kolonialstater, var brutala. Mm. Kolla vad Belgien gjorde i Kongo, som ingen pratar om. Hur många miljoner? 20? Du vet, i Europa, du vet, Hitler var en horunge. Ja. Men de syndabockade honom bara. Alltså, som om Churchill inte var en horunge. Som om Stalin inte också var en horunge. Alla de där var horungar. Hitler, nazisterna och britterna också. Alla de här. Men det är såklart, sen glömmer man bort, du vet, Leopold. Kung Leopold som mördade 12 miljoner, 14 miljoner kongoleser. Och som Sverige är implicerat i. Vad folk inte vet, att det var svenska soldater som skärde av lemmar på kongoleser. Sverige är inblandat i folkmord. 100%. Det här är very verifiable. Mm. Läs, vad heter det? Christian Katomeris bok. Kolla inte. Christian Katomeris har skrivit en bok om den dolda rasismen. Någonting sånt. Kom ihåg det, Christian Katomeris. Kolla in hans bok. Skitsamma, vi sidospårar nu. Men jag vill bara dra parallellen mellan kolonialstatens brutalitet. This is it. Men det är klart man inte kommer läsa om det här i skolan. Nej, alltså det låtsas som ingenting. Ja. Det har inte hänt. För att göra så här, du behöver avhumanisera folk. Yeah. Mm. Nazisterna behövde avhumanisera judarna. Mm. Belgarna var tvungna att avhumanisera kongoleserna. Mm. Israelerna avhumaniserade palestinerna för att kunna göra det här. Mm. Så det handlar om kolonialism. Mm. Det är Jag tänkte fråga er, tror ni det endast är baserat på sionismen och den ideologin, eller också att det har med att göra att väst vill ha kontroll och andra orsaker till varför de enable tillåter dessa grejer som Israel gör, för att de har andra motiv och sånt som inte är ideologi, men som kanske är pengar, som kanske är makt, geopolitik, olja, proxykrig mot Iran och Kina, i Ryssland, och vill kalla det. De vill styra, de vill ha kontroll och styra i Mellanöstern. Det är en del av imperialismen. Exakt. Och det finns faktiskt en liten yngre Joe Biden då som själv, alltså kolla, allt finns på YouTube. Alltså, det är inte så att man inte kan hitta de här grejerna. Mm. Som säger det att Israel är deras bästa investering, säger han. Yeah. För det är en investering. Deras tax dollars, vad sa du? If Israel didn't exist, we would have to create an Israel. Ja, exakt. We would create another Israel. Joe Biden säger det här. En av de blodigaste presidenterna i amerikansk historia. Ja. Och sen han gömmer sig bakom att han är förvirrad. Och han har inte förvirrad någonting. Eller han är förvirrad. Biden och Soros. Om ni är intresserade och ni har kunskapen i det. För vi har sagt mycket om Israel och sionismen, men jag tror att 70-talet, 90-talet framåt, så tror jag att USA har en jättestor roll i USA. Ja, jätteinblandat. Ja. Du har rätt. Vet du vad? Men du har 100% låt oss prata lite om det där också. Det är dumt att vi inte har tagit upp det. Du har 100% rätt. Israel är en västerländsk bosättarkolonialstat som beskyddar bland annat intressen. USAs intressen. Ja. England, USA, Frankrike. Ja. Och det är därifrån den här liksom the supremacy kommer ifrån. För det är liksom, sionism är, man kan säga det är europeisk nationalism. Ja. För det var europeiska judar som kom på den. Och det är också idag, man kan säga det typ white Jewish supremacy eller Jewish white supremacy kan man säga. Trots att, och där vill jag skydda judar till och med lite, för att som sagt, judendom har inte någonting med sionism att göra. Mm. Men i och med att de identifierar sig som judar, då kan man väl ändå kalla det för Jewish white supremacy. Mm. Western supremacy liksom. Mm. Och USA ger Israel, vad är det? 3,5 miljarder dollar varje år som kommer direkt ur amerikanska skattebetalares pengar. Mm. Nu bor vi i Sverige, men till alla amerikaner bör veta liksom, this is your tax money. Yeah. Mm. You pay money for this shit.
Alltså era pengar som kunde ha gått åt och lösa sociala problem. Man säger man har inte råd med hälso... De går till Israel, de går till folkmord i Israel istället. Vi har råd att döda barn, men vi har inte råd att hjälpa våra egna. Vet ni hur Israel skulle bli upplöst? Genom en revolution i USA. För Israel är en bidragstagarstat. Ja, om folk skulle vägra. Så om folk skulle vägra betala skatt i USA till Israel, Israel skulle bli bankrupt. Det är precis som du säger. Det är en outpost för amerikanska intressen bland annat. Ja, ja, ja. 100%, 100%. Det är det. Och där, det leder mig till att göra en annan point som jag pratade med Rana om tidigare. Snacka om antisemitism. Jag tog upp det i början, du vet, av vilka som är de riktiga semiterna och allt det där. Men skit i det. Skit i det för en sekund här. De länderna som stöder Israel, Tyskland, Frankrike, England och Sverige och så vidare, det är de historiskt mest antisemitiska länderna och folken i världen. Så de skiter som i om, jag sa tidigare. De skiter i om judar och muslimer mördar och krigar med varandra, för de gillar varken ena eller andra. Ja. Och det är ju i det här fallet, varför säger jag det är Israel som är antisemitisk? För att de är ju knappt semitiska, de är västerlänningar och många är från Europa och USA, och det är vi som är semiterna. Så det är antisemitic mot oss. För hur kan ni räkna bort oss som semiter? What are you talking about? Antisemitic. Jag är mer semitic än en vit polsk jude som heter David, en vit ukrainsk jude som heter David Dabrowski, som har ett helt slaviskt namn. Eller ett helt tyst namn igen. Nu, jag vill inte ta bort semitismen från judar heller helt och hållet, men det är Israel som är antisemitisk. Det är västerländska regeringar som är antisemitiska. Det är det. Och sionismen är en fiende till både judar och araber, judar och palestinier. Jag tycker det är en jätteviktig punkt att ta upp, för att det är många som sagt blir rädda för att de systematiskt använt det här antisemit för att få folk att backa. Men vet man om det här och sitter på den här informationen, då tar man inte ens åt sig. Då blir det så här, vad snackar de? Då kan man slänga i deras ansikte. Man, du är inte ens själv semit. Nej. Alltså, vad kallar du mig antisemit? Det är jag som är semit. Jag och du, by default, vi kan inte vara antisemit. Nej! Vi kan inte ens vara antisemit. Men så, det, okay, hur kan jag vara anti mig själv? En annan jag är fråga. Semitic. Är ni nazister? Är ni nazister? Nej, vi bekämpar nazister. För de säger nu att araber är neonazis. Jag är tydligen neonazi för att jag stöttar palestinska rättvisor. Vilka är det som utrotar barn och familjer? Vilka är det som utrotar barn och familjer? Det är inte det. Det här är bara återigen. De trycker mycket. Så här, man måste vara medveten. De trycker mycket på uttryck. För att de vill använda ett uttryck för att det är skrämseltaktik. Så att innan det här antisemit, de märker det börjar liksom avta, eller vad man ska säga. Så nu, vi måste börja skapa något, och jag har sett det så många gånger nu att jag är så här, aha, okej, okay, det här är det nya ordet de kommer försöka sätta på oss. Så jag har sett det som nazi, vad fan snackar de om? Vadå nazi? Och bara neo-nazi för att göra det lite nytt. Så nu, det är vi som är neo-nazi. Det är okay, nya uttrycket. Kolla på det här, det var någon snubbe som delade på Instagram, och det här är typ alla deras begrepp samlade, okej? Okay? Yeah, vi lyssnar och vi går igenom en och en. Så det var så här: believe woman, har västerlänningar sagt. Så här, believe all women. Det är en grej man har sagt här. Och sen står det så här: unless Hamas raped them, då ska ni inte believe them. För då är det så här. Fattar ni vad jag menar? Alltså, man säger believe all women. Om en tjej säger han våldtog mig, då vi ska bara tro på henne oavsett om det är sant eller inte. Men enligt de här då, om det var en Hamas supporter som gjorde det, då ska man ifrågasätta. Då ska man inte bara ta det för givet. Varför fel på människor? Jag vet inte, dessa, vi inte ens höra resten. Okay. Och sen så står det så här: return land to the indigenous unless they're Jews. Okay? Punch a Nazi unless they're Arab. Alltså, fattar ni? Nej, jag fattar inte ens den här grejen. Det är de här desperata försöken att bara hitta någonting och hänga sig på och vinna på det här. Det är människor som hatar sig själva. Alltså, vad är det? Är det bara någon random snubbe som skriver så? Nej, men alltså, de menar så här: i västvärlden så säger man så här, hata nazister. Det gör man ju generellt. Man säger västnazister var en fara. Men nu så menar man, men araberna är ju nazister och de hatar vi inte. Varför hatar vi inte dem? Men vem är det som skriver det här? Låt oss, vet du vad vi gör? Låt oss dissekera nazism och sionism här. Låt oss kolla likheterna. Vad är nazism? Hade du några fler? Jag ser att du är så här laddad på att... Nej, men vänta, låt mig säga färdigt den här. Sen står det så här: reject colonialism unless it's Arabization.
Ja. Ja, men vet du, så de här menar grejerna de, tar upp, det är så de är. Så alltså, de menar de att så, araber okay. försöker ta Israel. Och vi har ju hört historien här. Mm. Alltså, ändå så försöker de säga nej, men det här är araberna som kommer att attackera oss. Mm. Det är projicering. Exakt, ja. Exakt. Det är projicering. Och sen står det så här, reject religious extremism unless it's Islamic. Mm. Så återigen, man försöker göra ett försök av att visa att muslimer är barbarerna, terroristerna, mm. trots att det är vi som har civila, en miljontal som har fallit offer. Mm. Vi, muslimer. Mm. Det är samma gamla historia sen korsfarat. Ja, det hänger inte, det kommer fortsätta också. De kommer bara lägga det på ny historia. Pinsamt. Det är liksom, det här har ingenting med antisemitism att göra, för att judendom är en religion från Mellanöstern och sionism är ett hat från Europa. Och det är verkligen hat. Det är det som är så läskigt, för att hur kan du prata med någon? Alltså, om du pratar med mig och du säger så här, ah, men vad tycker du om att judar dör eller någonting? Det är absolut inte det jag vill, inte någonstans. Men om du pratar med en sionist eller någon som är liksom pro-Israel, det är som att alltså, det ligger så mycket hat bakom. Kill them all! Ja, men det är som att man säger så här, ah, men de kanske, men alltså, var är din hjärna? De hur kan säger du ju ursäkta öppet. Att, de säger ju öppet. We will kill them. Exakt. Kill all Palestinians. En helt vanlig random öppet. Person som vi pratar de exposar sig ingen själva. Ingen arab har någonsin sagt på dem, alltså uttryckt sig på de visen. Nej. Och om vi går tillbaka i historien, när islam kom till Jerusalem och romarna var där, så fanns det inga judar där. Och de här arabiska, vad heter det? Muslimerna brought them back. Det var exakt. De som judar kan judar är fria och komma exakt. Tillbaka till det var Abu Bakr som var första khalifen och sen den andra. Omar ibn Khattab. Omar ibn Khattab. Han kom dit och han frågade den här romerska kejsaren då som förlorade kriget mot muslimerna. Han sa, det här är judarna brukade bo här. Vart är de? Mm. Sen den här romerska kejsaren bara, nej, vi har utrotat dem. De finns nej, inte de här. Är bannade. De är bannade, de är, bannade. De är borta. De är inte här. Vi har fördrivit dem. Han sa, är du galen eller? Det här är helig mark. Hämta tillbaka, hämta tillbaka dem. Så han hämtade från Medina arabiska judar och bosatte dem där också. Det här är hur islam ser på judar. Och det här är historiska fakta. Borde läsa det här. Men du vet, propagandan är sett tvärtom. Men vi kan verifiera våra källor. De kan inte. Det skriver. Nej, men ärligt, det är sånt här som judar, nu gör jag så här för att jag menar sionister, eller de som är pro-Israel, kanske borde läsa lite mer om såna här saker än att läsa Bibis tweets. Exakt. Alltså Netanyahus tweets och whatever. Oh, kanske få lite riktig fakta eller riktig fakta. Okej, riktig jag har en annan fråga till er då. Det här är, nu jag försöker alltid sätta mig i Petter Karlsson i Malung som kollar på SVT och han har de här frågorna, så jag försöker sätta mig i hans skor. Mm. Inte för att han lyssnar på den här podden, men nej, klar, han gör. Nej, men jag tror ändå att det finns många som tycker att det är jätteflummigt. De vet inte vad de ska göra. Men det är relevant att faktiskt tänka ur den ur det perspektivet. Låt oss säga att jag tror att alla är överens om att visst, det hände någonting den 7 oktober och kanske de har det kanske är säkert inflation på de siffrorna som de har rapporterat. Störst sannolikt eller inte, vi vet inte, men vi tror och jag tror personligen att det har säkert, man har överdrivit siffrorna. Men jag tror ändå att någonstans där så finns det i alla fall en liten sanning att vissa civila har tyvärr fått åka på den. Vad hade kunnat vara Israels korrekta svar på hela det här dramat som har skett nu? Vad hade Israel kunnat göra som hade varit rättvist för de här familjerna? Erkänna sina folkmord, erkänna. Men vänta. Vad hade de borde göra? Nej, men vänta. Vad hade varit rättvist och vad hade varit det rätta svaret som Israel hade kunnat göra och det rätta steget de hade kunnat ta för att ge rättvisa för de här familjerna som tyvärr faktiskt blev av med familjemedlemmar. Men också kunnat göra så att folk inte, det blir en så här, vet du, kollektiv bestraffning. Förstår du, som det tyvärr är just nu i Palestina. Det har blivit en kollektiv bestraffning liksom. Så hur hade det där kunnat se ut? För nu det känns som att de har sagt, nej, fuck. Det är det här vi har sagt nu i alla de här tiderna. Vi sa att det här skulle ske. Nu kör vi liksom. De har tagit en hel del. Förlåt, jag tycker hela den här frågan är ganska dålig faktiskt. Förlåt, nej. Broder. Aha, jag tycker den är dålig. Förklara varför. Jag ska förklara varför. För att i och med att vi har hört hela den här historiken så finns det ingenting Israel kan rättfärdiga att göra rätt här. Det de väljer att göra nu, det är katastrof, det är folkmord, det är slakt, det är barbariskt. Jag sa det. Men jag fattar vad du menar. Men jag har ett svar till det om du vill. Men jag tycker att det rätta,
det rättvisa, det humana är att erkänna, vet ni vad, vi har ju slaktat de här människorna i 10 000 Fast alltså, det kan de inte säga till sina egna. Nej, men du har frågat vad det rätta är. Och det, men, är det, men det första så det är därför rätta. Jag menar frågan är dåligt ställd, för du frågar den till mig, Jani. Du kommer att tänka på det. Men vet du, ärligt talat, det rätta skulle vara nummer ett, att erkänna att antingen, det finns två sidor av det, antingen de har fuckat upp, de har dåligt säkerhetssystem, eller det andra är de visste om det och lät det ske. Så att nummer ett är att erkänna en av de två grejerna, för det finns ingenting mitt emellan där. Och jag kan känna mig, jag vet inte, man kan inte sitta, jag har inget, jag kan ta fram rapporter och grejer, men så som Israel funkar och alla system de har kameror riktade in mot folks hem, mot palestiniernas hem. Alltså det finns inte på världskartan att de inte visste om vad som höll på att hända och när det skulle hända, och av någon anledning system, jag vet inte vad, var inte igång så att det här tillät att hända. Israel själva som togs till gisslan där har själva sagt att Hamas hade inte ens börjat göra någonting. De var där med dem. De själva säger, förstå, de har inget intresse i att skydda Palestina eller skydda Hamas. Men de säger att efter, jag vet inte, flera timmar då kommer israeliska militären, de börjar bara boom, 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 skjuta, och de bara, det var då vi såg massa döda människor efter. Förstår, de säger det här själva. Nej, så nej. Vi, där är att ta ansvar. Det jag säger, låt oss komma. Jag vill gärna svara på din fråga. Men du måste förstå också, det jag säger, låt oss komma ner till verkligen, och låt oss säga att de här siffror är inte så, så överdrivna som de säger. Och låt oss säga att det är fem familjer som har påverkats. Okej? Okay? Fem familjer som har tyvärr påverkats. Och de här festivalmänniskorna och jag vet inte vad. Fem familjer och så här, två festivalmänniskor. Okej? Okay? Det blir inte mer än 10 pers som har påverkats. Det är ändå folk som har påverkats som har ingenting med det att göra. Yes. Hur kan du ge dem rättvisa? Nu ser jag, bortse från allt det här som är, alltså, de har ändå ett ansvar som ett land. Att ändå kunna ge de här människorna rättvisa. Det är som att någonting ska hända i Sverige har ändå ett ansvar att kunna ge sitt folk i quote on quote, rättvisa för det som har skett. Det gick en video viralt på en familj vars medlem i den familjen hade blivit mördad under den här festivalen. En israelisk familj. Kvinnan var vid sjukhuset och hon började skrika på någon militärofficer, och hon bara, det är ert fel. Hon skriker till sin egna liksom, militär. Många hade dött i israelisk crossfire. Exakt, hon bara, det här är på grund av er. Hon menar Netanyahus politik. Det är ert fel att ni det här skedde. Ni har förstört landet, tror jag hon sa. Exakt, och hon är Israel, bosättare, vit, jude, och hon skyller själv på politiken. Men jag förstår din fråga. Okej, vet du, jag har formulerat den helt fel. Okej, låt oss säga så, ännu simplare frågan, och så kommer vi kunna få svara. Ännu simplare fråga. Bortse från historisk kontext, just där och då 7 oktober, vad hade de kunnat göra för att förhindra eskalering? Just där och då. Där. Okay, är det en bättre formulerad, eller? Ja, kanske. Alltså Israel ska förhindra eskalering. Bortse från historisk Israel vill ju inte förhindra eskalering. De vill ju ha det här. Nej, han ser utifrån. Alltså tänk dig nu en svensk som inte har koll på det här. Som inte vet någonting. Han ser det här och han tänker så här, okej, nu vill jag se någon typ av att Israel får någon typ av rättvisa utifrån att det började 7 oktober, vilket det inte gjorde. Så vad skulle vi då säga så här? Vad är appropriate? Skryter de inte med att de har typ världens bästa underrättelsetjänst? Men skicka in dem då och leta upp de här skyldiga istället för att bomba sönder 2,2 miljoner människor där 55% är barn. Det är typ nummer ett. Det är det. Men alltså, som du formulerade det innan, jag ville svara på det. Hur kan vi hindra det här från att hända igen? Granska er själva. För att vi pratade om det här Hamas son, whatever. De vill snacka om en annan son till en militär general som heter Mikko Pellet. De vill bara ta upp hans exempel lite snabbt. Vet ni att den här Mikko Pellet är son till en general, israelisk general? Mikko Pellet är en av de mest pro-palestinska israelerna där ute nu. Han är israelisk militär. Bra, han är ett cancer i Israel. Låt mig berätta hur han blev pro-palestinier. Lyssna på det här. Han förlorade sin brors dotter i en självmordsbombning. Många hade ju blivit ännu värre. Exakt, extrem mot det. Hur tänkte Mikko Pellet? Vad fan var det som ledde till att jag förlorade min brors dotter? Då började han researcha
trots att de blir uppmanade, gå inte in till Västbanken för de kommer döda er, lalala, han började connecta med palestinier och insåg att det här är ursprungsbefolkningen i det här landet och de är fett trevliga och de vill bara ha fred och sina rättigheter. Och sakta men säkert han började överge den här sionistiska ideologin. Förstår du? Han förlorade sin brors dotter. Palestinier var ansvariga för hans brors dotters död. Mm. Och det fick honom att bli pro-palestinier. För att han såg vad den brutala ockupationen, den här otroligt många tragedierna vi har gått igenom har skapade en sån situation där han förlorar sin egen brorsdotter. Mm. Och för att förhindra det här, och, du vet, han förstod liksom, det här är indirekt. Mm. Han till slut, han skyllde det på Israel. Han bara, det är Israels fel att jag har förlorat min brorsdotter. Mm. Att de här är liksom basically här, självmordsbenägna hopplösa palestinier. Nu har det inte, de inte skett en självmordsbombning i staten Israel på typ 15, 17, 18 år. Förstår du? Men det hände ett tag där och det fick honom att bli pro-palestinier, förstår du? Nu är inte så det här bästa uppmaning sättet till ett sätt att göra det på, nej, att förklara. Men du vet, alltså uppmaningen är att följa Mikko Pellets exempel. Vad ledde till den här situationen? Get your knowledge straight, alltså, och det är då man kan ha en riktig åsikt, inte som sagt bygga upp den bara. Han gjorde sin research, han lärde känna palestinier och insåg hela den här scammen som vi kallar för Israel, som indirekt ledde till hans bostad. Hur ser hans liv ut idag? Förlåt, bro. Han föreläser i Israel. Men är det fair to say att i sådana fall det korrekta svaret att kolla på korrekta svaret hade varit i sådana fall, kolla på historia, kolla varför, som du säger, varför har vi kommit till den här punkten, och som du sa också innan, om du har så mycket teknologi och intelligens, okej, men leta upp alltså, dem och taktisk och så här, gå exakt till exakta källan, alltså gör någonting som där du verkligen går inifrån, alltså, och gör så, inte bara rensar hela bara för det att folk inte tänker på också. Det är såna detaljer som jag blir så här, alltså är ni sover ni eller vad händer? Hur kommer det sig att Israel har tydligen telefonnummer till alla i Gaza också, de kan ringa dem innan och säga så här, ni måste lämna er byggnad, ni måste gå. Nej. De har deras nummer men de kan inte hitta Hamas, alltså det värsta var det här samtalet för det här sjukhuset. De fick tag på det här samtalet, men de kunde inte få tag på andra samtal som skulle leda fram till 7 oktober. Du ser ju. Alltså, så allt går att få fram. Och det är därför jag blir så här, snälla, alltså folk backa 2 sekunder och tänk lite. Alltså, seriöst, de kan hitta som sagt vilken människa som helst, de kan ringa vem som helst. Jag har tänkt, hur fan får de tag i de här människorna? Hur vet de? Har de ett register eller med allas? Och jag tycker personligen det är jävligt kallblodigt och typ Ali, jag kommer döda dig om en minut. Vad är det för psykopat, mannen? Jag varnade dig. Tänk dig, typ, förstår du? Du får ett samtal, du vet. Typ, såhär, spring till din granne. Jag har en minut på dig att fly, för jag ska klippa dig, din jävel. Jag skulle tänka, shit, vilken jävla psykopat, mannen. Jag måste bara berätta. Sen man säger, jag var rättvis, jag varnade. Jag var rättvis. Jag ser den inte. Den här funkar inte. Skitsamma, det funkar inte. Jag måste bara berätta lite, eller sjuk grej. Men det här med att de varnade alla från norr att röra sig mot south. Och sen så finns det ju en video som går när de filmar vägen och de bombar ju en bil. Vet du, igår jag var hos min pappas vän när jag skulle byta mina dekogrejer. De är från Gaza och hans bror där är i Gaza, så han bara, de sprängde ju våran bil, så han visar mig bilden. Vilken bil är det? Den där. Och de hade sprängt bredvid bilen först. Och de hade bara lämnat bilen och gått ut och sen det var den. Och han bara, här, och på bilden man ser den här lastbilen som var full med palestinier som de också hade sprängt. Så jag bara, det var hans brorsas bil. Alltså det är så, du vet, man kopplar inte, man fattar inte. Bara, vänta, jag bara, den här bilen, jag har sett det här, den här videon. Och det är det jag menar. Liksom, också de här varningarna som de ger. Rör er dit för att sen ändå bomba. Så det är så här, de lurade ut dem för att döda dem. Och det är någonting som de gjorde framför hela världen. Jag vill världen. Säga en sak. Alltså, ärligt talat. Hur kan du be ett sjukhus att förflytta och evakuera sig när du har folk innan till och med kriget i sjukhusen på life support? Exakt. Du har folk till och med under kriget obviously på life support, men till och med folk innan kriget på life support
spädbarn som har precis fötts, de kan, eller folk som ska vilken? Förlösa precis. Vad ska de gå och förlösa på vägen eller vad fan alltså, hur ska, bara rent logistiskt. Hur ska du evakuera? Ska de ligga på gatan? 10 minst, låt oss säga jätte 10 pers minst som är på life support. Life support, de kan inte dra ut strömmen. Nej. Det är kört annars. Life support, okej? Okay? Det är en typ som håller dem vid liv, okej? Okay? Hur ska du evakuera 10 pers? Sitter med vilka fordon? Kan de göra det här? Det går inte. Får jag bara lägga till och påminna alla om hur allvarlig den humanitära krisen är just nu också. Kom ihåg att folk i Gaza är törstiga. Ja. De är hungriga. Liksäckarna börjar ta slut. Förstår du det? Snart kommer kroppar ruttna på gatan. Ja, men de känner redan lukten av... Och de kallar oss terrorister. Vi har inte ens liksäckar längre. Förstår ni? Fattar ni vilken... Det är det. Vi har glömt bort ett ord här. Som är skitviktigt för er tittare. Symmetri. Symmetri. Det finns ingen symmetri. Okay? Folk pratar fortfarande om 7 oktober på andra sidan. Men det är så här, snälla. Vi har vad betyder symmetri? Oktober, alltså, det är, i princip, du ser en 25-åring slå ner en 10-åring. Du vet, misshandlar den här 10-åringen. Och man är såhär, de borde sluta bråka istället för att lägga exakt. Sig i. Putta bort den här vuxna människan som håller på att misshandla ett barn. Symmetri. Mellan nazister och judar, det fanns ingen symmetri. Mellan vita amerikanska bosättare och indianer eller nativa amerikaner, det fanns ingen symmetri. Mellan aboriginer och australienare, det fanns ingen symmetri. Mellan Khoi, San, Zulu, de svarta sydafrikanerna och vita boerna och britterna, det fanns ingen symmetri. Ibland är saker svart och vitt. Det var svart och vitt när hade det varit, du vet, det här måste sägas, jag har skrivit det här 100 gånger, jag tror alla vi känner likadant. Hade det här varit 80 år sedan, jag hade stått med judarna mot nazisterna 100%. 100%. För det fanns ingen symmetri där. Du behöver inte gå så långt. Men jag hade stått med indianerna, jag hade stått med de vita sydafrikanerna. Förstår du, jag hade stått med alla de här som där du inte har någon jävla symmetri. Exakt. Förstår ni? Det är jätteviktigt. Det här är egentligen, sluta säga det är en komplex lösning. Som den där idioten på dialog sa igår. Och det är jättekomplext. Det är inte komplext någonstans. I alla fall. Jo, men vänta, bara jämföra komplex. Det är som att säga en våldtäktsman och misshandlare, han misshandlar en brud och sen hon ska göra lite motstånd tillbaka för att ta sig loss och sen hon ska bara, det är komplex. Men om man slutar våldta och misshandla henne, det är inte komplext, det är löst. Han kan dra därifrån och hon kan vara fri och det är löst. Så det är inte komplext, och det är det som stör mig, att man försöker lägga det som att det är en komplex fråga. För att folk ska bli så här, det är för jobbigt att gå in i det här, och det är det också att skrämma bort folk för att gå in i det, för att det är så här, jag har inte tillräckligt med information. Men det är arabungar det handlar om. Vi är mindre värda. Tack vare alla de här hjärntvättade rasisthjärnorna. Det är typ som med araber är barbarer, araber är terrorister. Man bara kolla vilka som har stått. Det var någon som läste upp USA av alla 193 länder eller vad det nu är. Har USA varit inblandade i England? Var det England? Det är 172. Vad var det? Var det du som kanske behövde? Den blev bannad på TikTok. Ja, det är klart att den blev bannad. Förstår du? Men det är vi som är barbarerna. Exakt. I Englands historia, sen England har funnits, så har de av hela världens 193 länder varit i konflikt med typ så här 178 länder. Ja, det har varit i konflikt. Ska vi röra oss mot slut? Andra intifadan, hur som helst, brutalt krossad såklart. Liksom, ännu mer, vi är inne på 2000-talet. Och nu du vet, jag är lite äldre. Vi duckade åldern där. It's a blessing att bli gammal. Alhamdulillah, jag är jätteglad. I alla fall... Jag börjar ta på tråden lite. Andra intifadan, 2000-talet, och vi ska röra oss mot... Just det, nu kommer jag på. För en 00 eller en 01, 02, 04, 05 som har vuxit upp i Gaza. Fattar ni vad de är på? Den här 20-åringen, 18-20-åringen har gått igenom. Det är inte den första alltså, bombningen direkt. När han var 8, de massakrerade Gaza. När han var 14, de massakrerade Gaza. Och sen i perioder, du vet, fattar du hur mycket de har sett?
De som är typ runt typ Pablo, du är 01. De som är typ 20. Ja, han är 01. Ja, förstår du. De är din ålder, din generation. Ja. Fattar du vad de har sett? Tänk om du var född där. Tänk du var 01 i Gaza, bro. Det är sjukt. Fattar du vad mycket vad de har sett? Vad de har gått igenom, alltså. Det är sjukt. Och det är typ, alltså, om jag ska vara ärlig, let's just wrap the history up right there. Det blev, de koloniserade landet med hjälp av liksom västmakterna som inte hade några bra avsikter. Mm. Okej? Okay? Och sen, jag har ju gått igenom historien och fram tills nu, och sen har de byggt en mur runt Gaza. Nej, vad säger jag? Västbanken. Ja. För det är inte bara Gaza som är open air prison. Västbanken också. Det är lite friare där för det är större. Mm. Men Gaza är typ hur stort? Det är mindre än Stockholm. Mm. Fast med murar runt hela. Ja, förstår du. Så det är där, det, så är det idag. Så från, vad har hänt de här 23 åren på 2000-talet om vi ska wrap historien upp? Mm. Bosättningarna har ökat och ökat och ökat. Bosättarna har bara blivit mer och mer galna, mer och mer racist. Gaza har blivit sönderbombat. Det är så många civila som har dött. Det är fortfarande, den humanitära krisen började inte i lördags. Mm. Den började för många, många år sedan. Det är fortfarande total kaos och misär medan världen dansar TikTok-danser, förstår du? Men alhamdulillah, nu i TikTok, jag såg det många som har börjat speak up. Jag är jätteglad att jättemånga vaknar. Mm. Jag är jätteglad att det är många judar också. Antisionistiska, antisraeliska judar som vågar också. Jag har en vän också. Han vill inte att jag ska säga hans namn, så jag ska inte säga hans namn. Men han är jude. Hans pappa är till och med Israel. Hans mamma är svensk. Han har till och med, okej, jag ska inte beskriva han, du vet, nej, snart det kommer grejer, men låt mig bara säga att han är antisionist. Mm. Han är anti, alltså han är anti, han fattar att palestinier är att det är vårat land, vi är ursprungsbefolkningen. Mm. Men han är lite typ så här, bror, jag är jude. Han är jude i Europa, du vet, man vet aldrig, lalala. Mm. Jag har sagt det, jag bara, nej, men om du skulle våga tala ut, du skulle bara få mer stöd. Mm. Det är det. För det är fler så som det kanske känner så lite det finns som honom, många, men inte det finns vågar. Många, ja, det finns många som min vän. För man vet inte hur det tas emot. Vän, som är jude, men som inte riktigt typ så här, fan, jag tar många risker, du vet. Och jag vill inte kalla honom så omodig eller något, jag förstår han till och med. Sina community. Men jag vill ta bara upp honom för att det finns många som honom också. Jo, för jag har en kusin som hon bodde tillsammans med en judisk tjej. Mm. När hon flyttade in, den här judiska tjejens mamma, det första hon sa till min kusin var så här, just so you know, I'm pro-Israel. Hon bara, that's fine. As long as you hear me out, om liksom det kommer upp diskussioner. Mm. Nu idag, både mamman och den här dottern som hon bodde med, de har vänt. Mm. Men hon sa det till mig, hon bara, det är en process för att de får så mycket hat, och hat och hot och så vidare från liksom deras kommuner. Så det är inte, och tänk dig själv, igen, det är därför jag också förstår, det är ju en identitetskris. Du har växt upp hela livet med att du har en viss tro, en viss bild av någonting, och sen börjar du märka att vänta, någonting stämmer inte här. Så du ska både förstå att du har blivit hjärntvättad, sen besvikelsen du känner. Ja, så här, vänta, hur fan kunde jag tro på allt exakt. Det här? Exakt. Sen ska du börja vända, sen ska du våga prata om det. Svårt. Och sen ska folk gå emot dig. Och deras gå emot är ju inte trevligt. Det är inte så här, nej men hur är du, det där är fel. Utan det är hat. Alltså hot, rå förföljelse, hat, misshandel. Hot, det är liksom, om alltså, du gör det här, din mamma, din, jag vet inte vad. Vi kommer gå efter alla. Så att det är en process, och det måste man också vara medveten om. Och det är därför jag har sån otrolig, och då menar jag verkligen otrolig respekt för judar som går emot det här, som pratar upp det här. Det är våra bröder och systrar, de här judarna. För det är aldrig, judarna är våra bröder och systrar. Sionister är inte dock. Exakt. Det där är min första fråga. Tysk nazist. Ja. Jude, sionistisk jude. Det förstår du. Draw the line där. Det är därför min första fråga ska vara, om någon vill diskutera det så här. Mm. Vänta, innan vi går in på ämnet. Är du jude eller är du sionist? Och någon säger båda, no you cannot. You cannot be both. Alltså, antingen är du sionist, eller så är du jude, eller så är du pro-jude, eller är du pro-sionist. Yes. Så att, annars tar inte diskussionen med mig. Och jag tror judar som vill tala ut är mer rädda för hat från sionister än vad de är för att avslöja sin judiska identitet. Ja. Mm. De skulle bara få stöd av oss. Mm. Av oss, ja. Men inte av men inte av de där. Det är det de är rädda för. Ja. Därför jag tror att sånt här avsnitt är viktigt. För folk förstår inte skillnaden mellan båda. Mm. Därför det var den här djupa beskrivningen på vad sionism innebär är så viktig. Så att folk förstår att det är två helt olika saker. Verkligen. Får jag bara lägga till? Ja, absolut. Kolla.
nazismen handlade om en arisk stat, bara för arier, gärning, bara för vita tyskar. Zionismen går ut på en stat bara för judar. De här typen av koncepten kallas för etnonationalistiska stater, etnocentriska stater, som automatiskt blir rasistiska. Sydafrika var likadant. Sydafrika var en stat som bara skulle vara för vita, och svarta, Khoi, Osano, Zulu skulle tryckas ner, och Tyskland var samma sak. Du kan inte ha en etnocentrisk stat, det blir automatiskt rasism. Vi kör en stat bara för det här folket, eller bara för det här folket, och alla andra är ovälkomna. Ja, men då tycker de att de är bättre, alltså, det byggs bara konceptet. Och sen är det ingen judisk stat, det är en sionistisk stat. Det är ingen, det är en sekulär stat som inte har någonting med judendom att göra. Det är ingen judisk stat. Och du vet, om du frågar Rabbi Weiss och Neturei Karta och alla de antisionistiska judarna, frågar de själva Torah abiding Jews. De säger till er, det är typ i princip haram för judar att skapa en stat som heter Israel. Det här är enligt deras egna religion. Så det är jättestor skillnad på ateistisk europeisk nationalism som grundar sig i typ white Jewish supremacy och Jews, du vet, practitioners of Judaism. Det är två helt olika saker. Det här är kolonialister egentligen. Jag vill säga några sista ord från min sida i alla fall. Det är att för alla där ute, för jag är också lite sådär, jag gillar också självaste ideologin och kunna debattera just det där och kunna motbevisa genom men ideologi och filosofi och så vidare. Men jag också så här, gillar att kolla på siffror. Och jag tror många i Sverige särskilt gillar att kolla på data och siffror. Och det är bara att se, som du sa, symmetri. Proportionalitet. Kolla hur många som har gått bort i Backa Palestina. Backa längre bak än 7 oktober 2023. Precis. Kolla hur många som har gått bort i Palestina. Kolla hur många som har gått bort i Israel. Det är en mätning. Andra mätningen som jag inte hört så många prata om. Kolla hur många av Palestinas population är under 18 år. Hur kommer det sig att så många är mindreåriga? Jo, för att deras pappa, farfar, farbror, alla de har tyvärr drabbats av den här förtryckningen, av den här terrorismen. Och det genomsyrar till generationen liksom. Och jag tror också Israel på något sätt känner den här paniken. Oh shit, det börjar märkas nu. Jo, det är därför de går av. Hur kommer det sig att hälften av befolkningen är barn? Hur kommer det sig? För att tyvärr deras pappa, deras farfar och så vidare har åkt på den. Och det syns idag i siffrorna, ser man vad som har hänt. Så kolla gärna också på data. Det finns massa data, massa siffror som bevisar som bevisar allt det som vi har pratat om. Det är inte bara ideologier som motbevisar varandra, men också du har empirisk data som Olof var inne på som visar att det har skett stora terrorism helt enkelt. Och man ska inte fastna på Gaza, vill jag bara säga. Och vi har knappt lyft det idag, men det blir som fokus för att det är lätt tydligare att se i Gaza. Men samtidigt som det här händer i Gaza har de ju fått order i resten av landet att kill them all. Alltså, don't even wait. De säger, vänta inte. Är din granne arab? Och det här är en uppmaning till alla. Det är alltså inte bara militär. Är din granne arab? Gå och skjut honom. De säger bokstavligt talat kvinnor, barn, liksom erase them. Och de har gjort det på sådana vidrigt. Det är inte ens bara att döda som att liksom inte det är vidrigt Snipers nog. Men hur de gör det. Det här de går och säger de andra. Jag har sett, alltså jag tror jag har sett de vidrigaste. Du vet, jag blir så här, hur finns det ens så här mycket hat i människor att man kan göra de här grejerna? Det räcker inte med att du har lynchat liksom folk. De ligger där, du ska köra över med din bil, du ska dra dem så de släpas under bilen, du ska stå och pissa på dem stolt och filma samtidigt. Jag blir så här, men det här, nu pratar vi inte ens om att så här, de är rädda för sitt liv. It's not about safety. Det här är det är som psykopater. Det finns någon film som jag själv inte har sett, The Purge. Tydligen man får en dag man får gå, du vet, döda folk. Det känns som att de har fått en sån, men för, du vet, hela livet. Det är så här, gå loss, gör vad ni vill. Det kommer inte och hända någonting. Och västbackar er. Vi i Sverige är med er. De här är terrorister. Och där händer varje dag. De är inte skyddade. Förstår att din granne är Israel. Vem är det som är rädd här egentligen? Du vet att okej, när som kommer och knacka på min dörr, de kommer klippa mig, mina barn på de vidrigaste sätten. Jag kan inte göra någonting. Kan jag bara också informera lite snabbt så att folk fattar hur det ligger till i Palestina, hur palestinier är avskilda från varandra. Du har ungefär 3,5 miljoner eller mer
palestinier i ockuperade Västbanken med den där muren runt omkring sig. Och en massa rasistiska illegala bosättare som attackerar dem varje dag. Varje dag dör någon palestinier där. En eller två. Gaza, vi har pratat redan. Mm, open air prison. Avskärda från land, luft, överallt. Helt infängslade. Sen har vi de som, så att ni fattar hur det ligger till. Det här med granne och granne. Mm. Sen finns det 1,5 miljon palestinier som är inuti staten Israel. Mm. Mm. Det var de som blev kvar där, basically. Ja. Och de var under militär ockupation fram till 1966. Sen fick de medborgarskap. Mm. Men gissa hur det ser ut där. Mm. Ja, men då får de inte palestinska områdena är basically gettorna i Israel. Mm. De får inte jobba hur som... du vet, en israel skulle aldrig acceptera en palestinsk chef, till exempel. Mm. Och de, ja, det när det blir hetta till... Det är dem det är jättekänsligt för. För yeah. de bor mitt bland de här. Du vet, sist förra året, de lynchade ju folk på gatorna. Mm. De här israeliska palestinierna som går inte, och bränner som inte ens får kalla sig själva palestinier. De kallas för israeliska araber, för palestinier existerar inte. Du vet. Och de blev lynchade på gatorna. Alltså, det är jätte... Det är fucked up. Nej, för men dem folk också. Folk förstår inte nivån. Kommer du ihåg Mohammed Abu Khader, alltså som den här 14-åriga pojken, som några bosättare, de tar honom heller i honom bensin. Ja. Jag kan inte prata om sådana här saker. Nej, det är sjukt. Nej, men det är exempel. Det är typiskt, du vet, kolonial beteende. Mm. De gjorde så här, fransmännen gjorde låt oss inte glömma bort de här, vet, låt oss inte låta de här fransmännen och engelsmännen get away with shit heller. Nej. En miljon algerier slaktade i Algeriet. Vet du vad fransmännen gjorde? Chasse d'arab. Arabjakt. De släppte lös algerier och jagade dem i skogen. Och vad gjorde de? Prata om Daesh, va? Fransmännen halshögg dem och typ regarde mon arab que j'ai chassé là. Förstår du? Wow. Det är därför jag åter drar tillbaka det till kolonial beteende. Mm. De avhumaniserar. Varför är de så brutala, frågar ni? This is what colonialists do. Mm. They dehumanize people. De avhumaniserar folk för att kunna döda dem lättare. Det är därför det är så brutalt. Mm. Det är därför deras mentalitet är så brutal. Och naziliknande. Mm. För att det är det som är den röda tråden. Mm. Det är därför folk liksom hajar, du vet, typ shit. Det är därför en vanlig, vet du att jag tror att en vanlig så här Lasse Bandhagen i Örkeljunga är typ, om han får se proportionaliteten, om han får se allt det här, han kommer ju tänka typ, men vad är det här, är ju någonting, alltså det här liknar någonting ju, konstigt här. Ja, det här är typ, inte det var det här, var inte det här, fan, det här låter väldigt bekant. Mm. Det låter väldigt bekant det här. Var inte det så här nazisterna höll på? Du vet, om han får rätt information. Exakt. De tystar info. Mm. Så det är därför vi kan avrunda. Mm. Det finns så mycket mer att säga. Vi fick in någonting i alla fall. Vi kör det här avsnittet nu. Vi sänder det, vi kollar resultatet, sen vi hoppas det inte blir värre i Palestina, och vi hoppas rättvisa. Vi får be för allihopa, och vi får hoppas att de inte bombar Al-Quds sjukhuset där det är, jag tror det är ungefär 500 patienter, och det är 12 000 palestinier från Gaza som är där inne och söker skydd. Och de, jag tror ärligt, så som de har hållit på, de kommer säkert. De vill ju, det är jättetydligt att det är en etnisk gränsning. Jag vet att folk har sett också, det är det här jag vill säga. Nu de kör bara, för de vet att de har blivit synade. Mm. Även om de har många som, whatever, nyhetskanalerna, de vet att de har blivit synade. De vet att folk ser nu exakt vad som händer. Mm. Och så mycket som man hatar Palestina, han vill bara köra. Mm. Han skiter i. Mm. Alltså, och USA är definitivt implicerat, som du sa. Ja. Låt oss inte glömma bort Wadi. Jag har glömt bort vad han heter i efternamn. Den här sexåriga palestinien i Chicago som blev knivhuggen 26 gånger av någon vit amerikansk rasist. För att den här senila Joe Biden kommer ut. Han och den här jävla Kamala Harris. Den här sionistiska, jag ska svära här. Jag vill verkligen. Vad heter det? Som det första hon sa när hon blev vicepresident, typ: I show support, unconditional support for Israel. Vi har inte pratat om IPAC. Vi har inte nämnt IPAC. Alltså. Det finns så mycket som går in i det här. I alla fall, de whippar upp rasism över hela världen. Mm.
Du vet, till den punkten att en sexåring dör i Chicago. En sexåring blir knivhuggen 26 gånger av någon landlord. Rasist. Ja. Och den här landlorden hade rasistpresident kommer ut och ljuger om vad som hände i Palestina. Ja. Och som sagt, det som ni säger, det är extremt mycket. Vi får inte bortse också från den aktuella politiska liksom... hur det ser ut i Israel just nu rent politiskt. Att det finns också lite mer... liksom aktuella faktorer som har lett till hela den här om att men Netanyahu höll på att bli av med makten i Israel och han ville göra några drastiska förändringar i Supreme Court. Det här är typiskt så här när det är val och grejer. Ja, och det här är också en ego move från hans sida för att han hade lovat det israeliska folket trygghet, quote unquote, för de som inte ser mig. Så det finns också de faktorerna att israeliska folket också är splittrat. Det är 50-50 också i det landet. Det är många som inte vill ha Netanyahu i det. Nu är de tvungna att ha en och samma regering på grund av att de är i krig. Men det är också, det finns också de aspekterna som har lett till de här aktuella, liksom, drastiska besluten som de har tagit. Så det finns den delen också som jättemycket att prata om. Kan jag bara inflika en sista grej här? Man måste, okay, du vet, kolla, okay, ett bevis på det här med att det här är neokolonialism. Okay. Vart har de i Gaza? Har de någonstans att fly? Nej. De har ingen någonstans att fly. Ja. När israelerna blev rädda. Ja, skyddsrum och jag vet inte. Nej. Ah, just det, de drar till sina länder. Flygplatsen. Just det. Till Ukraina, sina Polen, länder. Till sina rötter. Helt plötsligt där de actually bor. Någon är från eller USA, där de någon actually kommer ifrån. Ja. De hade någonstans att fly. De hade ett andra länder. Du menar nu när de blev rädda? Ja, andra länder. Exakt. Hur står du? Typ, men vi har ju rötterna där. Hajani, förstår du? Det går att bevisa att det här är nothing but colonialism. Du vet, vi måste prata om det här. Symmetri, apartheid, kolonialism. Alla de här orden måste börja associeras med Israel. Exakt. Så att, Israel. Vi avrundar. Så att ni som har lyssnat på det här avsnittet, snälla sprid det. För vi vet vad som sänds i media. De mörkar, de tystar och de målar upp folk som står för riktig rättvisa som terrorister. Det är exakt vad vi har pratat om i det här avsnittet. Och den enda chansen vi har att stå emot är att hjälpas åt. Vi som är, låt oss säga, i botten av samhället. Vi har inte den här makten att äga stora medier. Men vi har än så länge turen att använda sociala medier till våran fördel. Och vi behöver hålla ihop. Och det gör vi genom att sprida sån här content överallt. Ta små klipp på saker ni tycker är viktiga. Vare sig det är från den här podden eller andra saker ni har sett. Sprid dem. Kommentera på videos ni har sett. Om någon ger fake propaganda, svara sig, det här är fake, det är fel, och berätta eran sida av versionen. Om någon annan har kommenterat, likea den kommentaren så den pumpas upp i algoritmerna, likadant med videos. Och det här är vårat sätt att föra den informationskrigsföringen som vi är en del av just nu. Låt dem inte kontrollera narrativet. Det här, ni har hört avsnittet, det är orättvist och vi kan inte låta det här hända inför våra ögon och i framtiden säga hur kunde det hända. Vi är med, det händer i vår tid. Och vi har faktiskt makt att kunna sätta stopp för det här genom att sprida riktig information till trötta Per Gustav i Örkejunga eller vad fan vi tog för exempel, okej? Okay? Han behöver veta sanningen, exakt. Och vi hoppas det här inte spiller över för vi vet att det finns en riktigt stor chans att det blir värre än vad det är och att det blir riktigt allvarligt. Så snälla, sprid informationen och sätt stopp för det här. Preach. Yes. Jag vill bara säga också en hur många jag vill bara? Hur många har sagt jag vill bara? Ja, nej, absolut sista. Nej, det här är jätteviktigt. Du vill också bara. Nej, det är faktiskt jätteviktigt att jag säger det här. Var alltid skeptiska. Ta inte allt vi ser för givet, utan det vi säger, gå och söka upp det. Exakt. Bortsett från men var mer skeptiska till er media. För den har kostat mer civila liv än historia. Allting vi har sagt här, ni kan verifiera. Det är det jag försöker komma fram till, okej? Bortsett från deras personliga och familjära upplevelser, allt annat som vi har sagt till facts, gå och söka upp så ni kan se det framför era egna ögon med bilder, datum, data, vad ni vill. Det finns. Kom åt allting. Allting finns där. Så snälla, gör en research. Om ni behöver pausa och kolla upp, okej, vad menar med den här ledaren, vad menar med det här kriget? Okej, jag kollar upp det. Aha, okej, det var det här datum. Okej, jag förstår. Bam, så ni får ännu större på era. Exakt. Yes. Hussam, Rana, jag är otroligt tacksam att ni kom hit och spred det här viktiga budskapet. Tack själv, broder, för plattformen. Definitivt, det är min glädje och jag önskar att ni inte bara min plattform, skit i min plattform, gör det här överallt. Alla plattformar, så gott det går. Det är ett krig, vi är med i informationskriget och vi behöver
aktivera oss. Och även de som vi håller nära som står upp för rättvisa. Alla måste vara med. Så jag är jättetacksam att ni tog er tiden. Okay? Och vi syns på nästa demonstrationer. Ja, imorgon klockan 4. Men det här avsnittet sänds efter demonstrationen. Okej. Tack så mycket syskon. Ha det bra, ta hand om er. Ciao.